Efter två misstänkta gruppvåldtäkter utomhus i Malmö den senaste veckan så tar polisen nu in extra resurser. Både fler utredare och fler patrullerande poliser under helgen. Båda våldtäkterna inträffade alltså utomhus men enligt polisen finns i nuläget inga tydliga kopplingar mellan brotten förutom att det i båda fallen rörts om flera gärningsmän.